Hallå, välkommen till ett lite mer ovanligt SOA70-avsnitt. Vi kan ju inte alltid prata om precis samma saker, så ibland kan man väl sprida graserna lite grann. Men allra först, detta spelar jag in före måndagen den 21 juni. Då många hoppas, eller inte hoppas, att regeringen avsätts genom misstroendevotum. Här är mitt förhandstips. Det kommer inte att hända. Händer det och sker det, så grattis. Men de kommer att mygla till det under helgen som är. Vi får se om jag gissar rätt. I mitt senaste program så inledde jag med ett par strofer av vår nationalsång. Jag skrev också att det var insjunget av min morfar. Det är korrekt. Jag har nu fått lite frågor om det och bestämde mig för att ge lite bakgrund. Morfar var en stor känd operasångare vid Stockholmsoperan i slutet av 1800-talet och in på 1900-talet. Han sjöng som bas. Han turnerade också runt i världen. Hans artisteri var efterfrågat. Mormor Signe var också en firad operasångerska och så korsades deras vägar. Resultat. Morfar hette Ernst Svedelius. Det känner knappast någon till idag. Och jag är nog ingen vidare barnbarn till sådana berömdheter heller. För jag förstår inte opera och har aldrig sett en hel föreställning. Mormor var också pianoläraren och skulle försöka lära femårig Kalle att traktera instrumentet. Och jag önskar att jag hade lyssnat på henne. Men hon var en speciell stjärna i mitt liv och är fortfarande min stora idol som människa. Och gick bort 1964. Hennes porträtt står alltid på hedersplats i hemmet. Hon lärde mig läsa och skriva innan jag började skolan, så första klass för mig blev lite jobbig. Hon var smart i lärandet. Vi var ofta ute och gick och då pekade hon på skyltar och tog ut en bokstav i taget. Sedan fixade hon en Kalle Anka-prenumeration som vi alltid läste tillsammans. Kalle lärde Kalle att läsa. Tack för det. Så när jag 1959 började i Ålstensskolan i Bromma, för övrigt i samma klassrum som senare kronprinsessan Victoria också kom att gå i, så kunde jag som sagt redan läsa och skriva. Kamraterna började ju normalt med sitt ABC. Men min duktiga lärarinna, som var en hårding, men på rätt sätt, hon förstod vad som hänt och lotsade mig istället in i böckernas förtrollade värld. Så många jag slukade de kommande åren. Det tog nästan slut i skolbiblioteket. Än idag så är jag oerhört tacksam för de vuxna som ledde en liten parvelrätt. Böckerna var en värld av guld. När jag idag ser alla ungar som från koltåldern och upp till vuxna ständigt går omkring med dessa förbaskade mobiler och paddor fastlimmade i trynet, och de använder dem så mycket att folk får gamnacke, då blir jag faktiskt ledsen. För de får ingenting av intellektuell stimulans utav det. När läser de en bok? Aldrig, antar jag. Men nu ska jag inte sätta igång pratkvarnen igen. Anledningen till denna lite mer ovanliga SOA70-video, det är som sagt att hylla morfar och mormor. Ernst Svedelius gjorde rätt många skivinspelningar i början av förra seklet. Cirka 70-tal tror jag. Även mormor spelade in stenkakor lite senare. Jag har bara lyckats spåra upp några av alla dessa skivor, men de som jag har är ändå fascinerande. När han nu strax ska sjunga Du gamla, du fria för oss, så tänk på att det är rösten av en man född 1879. En värld så totalt olik vår, och ändå kanske inte. Det fanns inga elektriska mikrofoner eller bandspelare och så vidare för att ta upp ljudet. Artisten stod och sjöng in i en stor tratt som sedan blev en mekanisk överföring till en nål som ristade in ljudet på en skiva. Hur man sedan gick till eller fick till det för att kopiera det här, det vet jag väldigt lite om. Här kommer nu strax morfar Ernst i ett av sina allra första inspelningstillfällen. Det är gjort 1903, det vill säga nästan 120 år sedan.
I mina öron låter det faktiskt förvånansvärt bra om man tänker på hur primitivt det kom till. Kanske du tycker att det låter gammalt och mossigt. Gammalt, ja. Men nationalsången blir aldrig mossig. Nu ska det bli intressant att se om det finns någon operavän där ute. Att det finns en enda person som kanske vet vem Ernst Swedelius var, det tvivlar jag dock stort på. Men tänk om han hade vetat att 120 år senare kunde hela jorden höra hans insjungning bara med ett enkelt knapptryck. Okej, nu kör vi. För Sverige. Scenen är din, morfar Ernst. Good.